Hej, jag vill passa på att hälsa er välkomna här ombord på Boreas. Eller ombord på, vi är faktiskt under båten just nu. Och anledningen till att vi är det är det här med bottenmålning eller den här epoxybehandlingen som vi har gjort på båten nu under sommaren. Som har tagit betydligt mycket längre tid än vad vi hade tänkt oss. Inte själva epoxybehandlingen, men allt förarbetet med slipa och spackla och så här. Och det var en del skador på skrovet som dök upp när vi väl började slipa och skrapa och så här, och fick slipa bort, eller när vi började slipa bort plastic padding som var och så här, så dök det upp ganska stora skador, eller ja, ganska stora skador. Så det har legat en del jobb med det, med att plasta igen och så här. Men jag har filmat en del under sommaren som jag har satt ihop, eller som jag tänkte sätta ihop till ett avsnitt här ombord på Boreas. Och det får vi. Sen så i övrigt så har vi fortsatt i dagarna har vi fortsatt med det här projektet Lådan på taket. Och, eller förhöjda rufftaket eller vad vi nu kallar det för. Och det har blivit av, så vi har börjat greja med det. Men åter till bottenmålning och lite småklipp från under sommaren. Så återkommer vi med mer båtjobb på däck framöver. Nu har jag slipat bort plastic padding och det som var här på de här skadorna. Man ser det, där är liksom en bula där. Och jag vet inte, jag får nog slipa upp och lägga i lite fiber. Men det här är inte så farligt. Här ser man ju liksom, ska den där vara... Jag får fundera lite på det. Men det där är inte så farligt. Däremot på andra sidan. Här är det ju en rejäl bula. Och då är det så att här under. Jag vet inte om man ser det där. Här under. Det är faktiskt hål rätt upp i det här tomrummet. Så det måste ju definitivt lagas. Och den här skadan, den såg jag redan när vi var och tittade på båten på Tjörn. Och då var det så att den stod upphallad med en sån här 10x10 cm kloss precis här. Så jag tror det är det som har hänt, om man säger. Det är det som har, man har antagligen ställt ner den kanske lite hårt eller också har den bara stått alldeles för länge och fått för mycket tyngd på den där, jag vet inte. För det känns liksom, när man ser den här som går i mitten, den är liksom upptryckt i det hela. Så, och man ser också här när man håller upp en bräda emot liksom hela en där har tryckts upp, och man ser också hålet där. Nu ska vi se här, nu har jag fått under en domkraft där, och så har jag lyft upp det hela och tagit bort det stödet som var här, eller upphallningen som var här, och satt en upphallning där istället. Så där, nu har jag slipat upp så mycket jag anser behövas. Och sen så har jag börjat klippa till lite glasfiber. Lite som jag trodde, tror jag. Och här har jag ritat upp som de här fördjupningarna ser ut. Och så har jag klippt till så mycket som jag tror kommer att gå åt. Och likadant här i små högar. Nu blev det en väldig ordning på den här högen. Men jag tänker plasta dit dem
Jag tror inte att jag kommer hela vägen ut. Och sen tänker jag lägga på sån här peel-ply så att jag kan fortsätta och plasta på det här imorgon. Nu har jag fått igen det här hålet. Och som mest så tror jag att det hamnade dryga 10 lager sån här 600 grams glas. Även gått över det med slipmaskinen en gång och jag tycker väl att det ser bra ut för att vara första rundan alltså. Vi ska se här. Här är den andra sidan. Där det här. Där hålet var. Och jag kommer ju fortsätta lägga på. Här. För där uppe där är vi ju stort sett i hamn. Här fortsätter vi lägga på lite mer. Så det kommer ju säkerligen inte att räcka med bara idag, för det är drygt en centimeter där alltså. Så det är bra. Jag har börjat klippa till lite bitar här. Jag har hittat en skada till nu när jag håller på och slipa och skrapa. Och detta det är, jag ska säga, längst fram i fören. Det är precis där stäven gick ner och blev köl, eller precis i den böjen. Och det är bara på styrbordssida. Så den går inte över och är på andra sidan, utan det är bara på denna sidan. Och jag tänker slipa in här. Och så bort ungefär halvvägs, eller kanske till och med bort på andra sidan. Vi får se lite hur lätt det går. Och så tänker jag lägga i några remsor med glasfiber och epoxy. Så. Ja, nu har vi slipat och spacklat så att det står härliga till här. Det här är, vad heter det? Tunneln till bogpropellen. Sen så har vi spacklat igen, eller plastat igen 3 hål här. Det var till vatten in handfat, vatten ut handfat. Och sen toalett ut. Det har vi spacklat eller plastat igen. Och sen har vi den där nere. Vi ska se om vi får med den där nere kvar som ska spacklas också. Det har också plastat igen. Jag har nog gått på sten eller något där. Och det var ganska gott om plastikpadding. Så jag har slipat ut all plastikpadding där. Och sen så, ja, jag tror ungefär 10 lager glasfiber, 600 grams. En av de här sakerna som jag har lärt mig att jag tycker om lite, det är det här med peel-ply. Och jag har ju alltså haft ett hål på ett sån här, vad är det, 1,5 tums hål. Där jag har slipat upp så att jag har konat ner den här. Och så har jag lagt i cirka, ja, säkert 20 lager, 600. Jag har något mothåll där inne. Men sen när man väl har lagt på alla de här lagerna med glasfiber så kan man lägga på den här peel-plyen och så kan man liksom köra med spackeln så här. Och jag ska inte säga att man får ett perfekt resultat, men man kommer väldigt nära. Och sen är det liksom bara
riva av den här. Och så vad heter det, köra med slipmaskinen och spackla till en runda, sen är det klart. Så det är det jag ska göra nu, spackla en runda och sen, eller slipa en runda och sen spackla. Där tror jag faktiskt vi är hemma. Nu ska vi bara ha lite spackel i det där. En av fördelarna med det här med att använda filplagg, det är att man behöver inte, spackla eller spackla behöver man ju. Men man behöver inte slipa och tvätta om aceton och så här innan man lägger på nästa lager. Och det här det är epoxy, den här West System, det är basen med långsam härdare och sen en filter, jag vet en riktig mikroballong eller något sånt här som heter 409. Och jag tror faktiskt att vi är hemma där. Epoxyfärg, och den här har ju en väldigt fin buteljgrön färg. Och det andra valvet för idag, jag räknar med att jag hinner med detta och en runda till, så det är bara att rulla på. På ställen längre bak, jag har varit så kolossalt fokuserad på när jag målar, att jag har hållit den här snett, så jag har hällt ut säkert 2 deciliter idag. Jag vet inte, den är inte sådär särskilt tjock den här, så den täcker inte så bra. Den första lagret är vitt, andra lagret är grönt, tredje lagret är blått och det sista ska vara svart. Så jag hoppas att det sista lagret täcker. Jag har gjort så att jag har rullat på ena hållet och så har jag jämnat till på det andra. Och det går relativt fort. Sådär. Det är väldigt tillfredsställande att få riva maskeringstejpen så här. Särskilt så här på andra sidan. Det känns lite som ett ganska stort mål. Att vi i stort sett är färdiga med botten, eller vi är färdiga med botten. Att kunna säga så, det var nästan så här för ett champagneläge över det. För det har varit mycket jobb med det, mycket mer jobb än vad vi tänkte oss från början.
det var alla de här lagningarna med plastikpadding och sånt här som har tagit stor del av sommaren till att fixa. Där vi faktiskt hade tänkt att vi skulle kunna göra eller gjort en massa annat. Men det här känns så himla bra. Så nu är den färdig i botten.